För dessa memoarer. Snart även punkt för Niccolò Manoccis liv. Jag ska aldrig återse Pisa. I detta Indien har jag levat och här ska jag dö. Men jag överlevde stormogulen Aurangzeb och jag har sett mycket och hört mer som ingen annan har sett eller hört eller kunnat skriva om. Jag vet allt om kärleken. Ingen man har någonsin rört med mig. Och jag har aldrig rört en man. Därför vet jag allt om kärleken. Jag vet allt om den gyllene vägen som är tom. Jag har aldrig rört en man. Men jag har sett Aki genom gallret under morgonaudiensen. Två gånger på nära håll. Flera gånger har jag skymtat honom på avstånd bland de andra närvarande. Jag vet allt om kärleken. Var är ditt sovrum? Kom, prinsessa. Vår härskare Aurangzeb, din fader, anmäler sitt besök. Han är redan i korridoren. Rädda mig! Ett gömställe. Badkaret. Fort! Min dyre fader, ett oväntat besök. Ja, jag har inte sett dig på länge. Jag fick plötsligt idén att hälsa på. Om jag hade vetat om detta hade jag kunnat ta emot det på ett sätt som bättre motsvarat din höga rang och min stora glädje. Det får bli till en annan gång. Denna gång är det nog med återseendet av en älskad dotter. Släck inte! Blås på! Elda! Man kommer att säga att Manucci är gammal och minns fel. Man kommer att säga att Manucci ljuger. Men sådana saker sägs alltid av de som inte själva var på platsen.